gå inte dit. Låt bara bli, därför att det kostar dig pengar. Det marknadsförs som en buffert för när livet händer. Det är ingen buffert, det är ett dyrt lån som kostar pengar från första dagen, från första kronan. Hej och välkommen tillbaka till Fråga Magda med mig Filippa Flod tillsammans med Magdalena Kowalczyk, där vi svarar på dina frågor om privatekonomi. Just det, så att du får stenkoll. Ja, sätt igång. Då kör vi. Vi hoppar direkt in på första frågan för detta avsnittet. Vad är rimligt att spara i månaden för en 25-30-åring som tjänar 35 000 kronor i månaden? För det första så är det ju jättebra att frågan ställs hur mycket är rimligt. Inte huruvida man ska spara eller inte, utan här är någon som har fattat ja, man ska absolut göra det till en rutin att lägga undan. Men sen är ju frågan, hur mycket utrymme finns det då? Det är klart att folk lever olika. Man har olika mycket som kostar i vardagen. Det måste man ju förhålla sig till. Men vi försöker rama in så här hur man kan tänka. Vad finns det för utrymme? För det första, om man har 35 000 före skatt, beroende på var man bor, i vilken kommun, så har man någonstans 24-25 000 ut efter skatt. Okej, vi har 24 000 att leva för. Vad är genomsnittskostnaden? Vad kan det tänkas att du lägger på boende? För boendet kommer vi inte undan, det måste vi räkna bort. Ja. Så i genomsnitt så lägger svensken en fjärdedel av sin disponibla inkomst, alltså det som vi har att röra oss med. Det lägger vi en fjärdedel, 25% av vår nettolön. Det betyder att har vi 24 000 ut, i snitt säger att 6 000 går till vårt boende. Till vår hyresrätt eller till vår bostadsrätt och avgifter och amorteringar och så vidare. Då har vi 18 000 kvar. Sen så måste vi äta, det vet vi. Vi har pratat tidigare om att man kan titta på Konsumentverkets hemsida. Vad är rimligt att anta att det går åt i mat? Vi leker nu med tanken, eftersom inget har angivits, att det är ett ensamhushåll. Och det kanske är en person som köper mat i matbutik. Då brukar man avsätta ungefär 4 000 kronor. Men vi tänker oss att det här är en människa som också unnar sig att gå ut och äta lite lunch ibland och kanske ta ett glas med kompisarna. Så låt oss säga att man räknar bort ytterligare 6 000 kronor i snitt på mat och dryck. Låter det rimligt, tycker du? Ja, det tycker jag. Ja. Det är ju inte överdrivet liksom. Det är inte snålt och det är inte jättegeneröst. Nej. Så då har vi haft 24 000 ut, boende är 6 000, ytterligare 6 000 6 000 boende låter lite lågt dock. Men så är det. Men du och jag bor i Stockholm. Vi har ju ett riksgenomsnitt, vi har ingen indikation på var den här personen bor. Nej, det har du rätt i. Och du har i din tur helt rätt att bor man i Stockholm så lägger man gissningsvis mer än 25% av sin inkomst på boende. Så att återigen, du hör här vad som är rimligt. Så lägger man mer på boende, då blir det mindre pengar över till sparande i andra ändan. Men vi leker med det här typexemplet nu bara för att få ett hum. Och sen så har vi nu har vi liksom hälften är borta nu i bara mat och boende. Sen har vi ju massa kostnader som vi inte kommer undan. Alltså vi måste ha försäkrade, vi måste ha a-kassa, vi måste ha mobilabonnemang och bredband, bla bla bla. Det försvinner ett par tusenlappar till. Okej, så och sen så kanske man har ett husdjur, du kanske har en hobby, du kanske, vad vet jag, vad kostar mer i ditt liv? Vad lägger du pengar på, Filippa? Som du verkligen vill ha med? Bra fråga. Nej, men träning. Träning vill man ha. Man kanske shopping. Absolut vill köpa nya kläder. Det blev kallt, man måste ha en vinterjacka. Naglar pratar jag om att jag lägger pengar på. Precis, naglar. Så att det går bort ett par tusenlappar. Så i slutet av liksom budgetkalkylen, så när vi har tagit bort våra saker vi inte kommer undan, våra fasta kostnader och allt lullull också, då har vi ett par tusenlappar. Säg att vi har 3 000 lappar som vi känner så. Men de här behöver jag inte. Då ska man också hålla isär, vad är det jag ska lägga undan pengar till då? Just för det. Sparande är ju ett väldigt vitt begrepp. Vi vet 100% säkert att livet kommer hända, så vi måste ha en buffert som vi har nära till hands för när datorn går sönder eller vi måste gå till tandläkaren. Men sen så vet vi också, som den här personen förmodligen har tänkt på, att jag vill göra en resa eller jag vill köpa mig
jättefin grej. Jag vill köpa mig en ny soffa en vacker dag. Ja. Den här gamla har jag köpt på Blocket billigt. Jag vill unna mig en jättefin drömsoffa. Så det är ju ett mål som man vill sätta undan. Och slutligen så kanske jag vill placera pengar, spara för jättemånga. För den dagen jag gifter mig eller för min 50-årsdag eller någonting. Och de pengarna vill man ju spara och kanske placera också. Så att nu vart det liksom en väldigt lång harang här. Men de pengarna du lägger undan kan du i sin tur fördela på tills du har byggt upp en tillräckligt stor buffert som känns bra och komfortabel. Då ska du putta in några hundralappar där. Tills, och sen så hur mycket blir över. Vad vi vet över tid, det är att om du vill spara i någonting som avkastar, som aktier eller fonder, då har det visat sig statistiskt att det är bättre att spara lite regelbundet än att gå in stötvis med stora pengar. Okej. Och det handlar om helt enkelt, man brukar säga att börsen går upp och ner. Man vill liksom maxa sannolikheten att du köper när det är billigt och ibland kommer du köpa när det är dyrt. Men i genomsnitt så är det lönsamt. Så svaret på frågan, vad är rimligt? Ja, tumme pekfinger 10% av den lön du får ut. Men återigen beroende på var i landet du bor, hur viktigt du tycker att det är att äta, vad du drömmer om i din vardag och sånt där, så kanske det passar olika bra. Pluggar man, kanske man måste köpa jättemycket kurslitteratur, då kan man spara mindre. Skulle du känna att du har fått svar? 10% är ju ett bra svar. Det kan ju alla applicera på sin inkomst ju. Jag tyckte det. Och givet att man då kanske måste välja bort någonting annat. Men 10% är en jättehärlig målbild och blir det bara 5% en månad så ska man absolut inte vara sur och ledsen över det utan ändå vara stolt över sig själv. Och så kan man spara lite mer när det finns mer pengar. Bra. Tack. Då hoppar vi till nästa. Man hör mycket om kontokrediter. Vad är det? Bra fråga. Då gjorde jag en liten anteckning här. En fusklapp. En liten fusklapp. Och det är inte för att jag inte vet utan för att långa haranger formuleras kanske bättre lite förkortat. Jo men så här. Det finns ju en massa olika sätt att ta lån i Sverige. Och nu har ni kanske läst att regeringen har sagt så här: vi ska ta krafttag mot lån för att det finns en jättestor problematisk skuldsättning i Sverige. Man kan höra mer om detta i en podcastdokumentär på EFN Ekonomikanalen som heter Generation Skuldsatt. Den återkommer vi till säkert. Det kommer vi garanterat göra. Ja, men i alla fall, vad det handlar om det är att det är väldigt många som konsumerar för lånade pengar. Och det kan bli problematiskt, man halkar efter, man kan inte betala, det finns väldigt mycket räntor. Det finns ett program som heter Lyxfällan där man hamnar därför att skulderna har vuxit så mycket. Så regeringen har vidtagit så kallade krafttag där man har sagt att vi kommer sätta ett absolut tak för att inte skulder ska kunna växa hur mycket som helst. Så har vi nu satt liksom en cap på att en skuld får aldrig kosta mer i räntor och avgifter än 100% av det som skulden var. Så att om du lånar 1000 kronor, då ska du aldrig behöva betala tillbaka mer än 2000 kronor. På samma sätt som om du lånar 100 000 av ett bolag så kommer du fortfarande inom lagens ramar få betala tillbaka 200 000. Okej. Så det är vad man kan säga. Och det här är alltså ändå att betrakta. Och innan detta då, du kunde sticka iväg till en ännu större? Innan detta har det varit the sky's the limit. Okej. Det har i praktiken inte funnits något övre tak med de räntor som har varit. Så då har regeringen satt ett kostnadstak på lån. Men en kontokredit är en variant på ett lån. Därför att om man beviljas en kontokredit, det är ju som ett kreditkort fast utan själva plasten. En kontokredit, om jag beviljas en kontokredit, jag får inga pengar utbetalade utan jag får ett utrymme som säger: Magdalena, du får låna. Du får ett företag som marknadsför det här som en schysst buffert. Magdalena, visst är det skönt att ha en buffert för när livet händer? Vi är schyssta på din sida, vi kommer inte ge dig någon lån, vi ger dig bara ett kreditutrymme. Så det betyder att så länge om jag kanske har 100 spänn på det här kontot, inga problem.
Men så händer någonting och jag måste spendera inte bara 100 kronor utan jag måste spendera 1100 kronor kanske. Och det betyder att från första dagen när jag börjar nagga på min kredit, jag börjar använda den. Det tickar en ränta från första kronan från första dagen. Och här är det så fiffigt att i de här nya reglerna, det nya kostnadstaket, så omfattas inte kontokrediter. Därför att en kredit kan ju variera. Den är ju olika mycket. Den här månaden kanske jag har använt 1000 kronor. Nästa månad kanske jag använder 10 000 kronor. Och sen tickar en ränta och jag betalar tillbaka så gott jag kan. Men det är hela tiden ett rörligt, förstår du? Det är som ett rörligt mål. Det finns inget absolut värde. Så det betyder att kontokrediter omfattas inte av kostnadstaket. Och i praktiken då kan bli mycket, mycket dyrare än de här 100%. Okej. Tror du att det är en slump då, Filippa, att kontokrediter har blivit vanligare i sina erbjudanden? Nej, det tänker jag att det inte är en slump. Och så tänker jag, får vem som helst, eller blir vem som helst beviljad en sån här kontokredit? Jättebra motfråga. Och då tänker man, det är precis som vilken annan långivare som helst, att det är ju upp till den som ger ut pengarna och göra en så kallad korrekt kreditprövning. Och det vet vi ju av tradition att det är inte alla bolag. Men vad vi också kan anta, det är att bolag som är så här fenomenala på att hämta in räntor, de kalkylerar nog med att så här, vissa människor kommer halka efter. Och det som är så fiffigt, det är att i Sverige så har vi ju en statligt finansierad indrivning i form av Kronofogden. Så att människor som halkar efter med sina betalningar, det skickas in till Kronofogden. Och Kronofogden varken kan eller får utvärdera om den här kreditprövningen gjordes korrekt eller inte. Det ska inte Kronofogden tycka till om, utan de kommer bara driva in pengarna ändå. Just det. Hänger du med? Så det är ganska riskfri business att låna ut, även om man inte har varit jättepetig med kreditprövningen. Ja, för att jag har ju läst den här krönikan som du skrev för ett tag sedan. Och där går du ju igenom lite djupare om detta. Liksom. Och vi gjorde också en så kallad ståuppa med dig på TikTok och Instagram. Där du läste in detta. Och vi har ju faktiskt fått en fråga under den videon. Där det står, var är domstolarna? Så ska jag tolka frågan som att det är någon som undrar, får det gå till så här? Ja, exakt. Får det gå till så att bolag inte gör ordentlig kreditprövning men ändå får driva in pengarna? Och det korta svaret är ja, i Sverige får det gå till så. Vi har en lagstiftning som är formulerad så. Sen kan man ha sina åsikter om huruvida det är rätt och rimligt. Vad jag vet så har man tillsätter utredningar på politiskt håll där man tittar och funderar väldigt mycket. Men i praktiken så är Kronofogdens uppdrag formulerat så. Och jag betonar det därför att det är väldigt många som felaktigt är rädda för Kronofogden och tror att Kronofogden är liksom the bad guy. Nej, Kronofogden är en statligt finansiellt liksom betalningsmorals uppehållande myndighet. Det är alla vi som via våra skattesedlar betalar för dem. Det har staten bestämt att det ska vara så. Och vad jag skrev i den här krönikan, det är att jag tycker att Kronofogden också borde få ett uppdrag att först kontrollera huruvida skulder har kommit till på ett rätt och riktigt sätt. Till exempel har man gjort en ordentlig kreditprövning och lånat ut till folk som kan betala tillbaka. För har man inte gjort det så menar jag personligen att då borde man inte få hjälp av Kronofogden. Men det, som kredit man borde inte få hjälp med indrivning av skulder från Kronofogden. Och det uppmuntrar jag våra politiker att besluta om. Så att svaret är, domstolarna kan inte göra någonting så länge instruktionerna och systemet funkar så här. Just det. Ja, och medskicket kan väl bli då att
första frågan var ju vad är kontokrediter, det pratas mycket om det. Ja. Att man själv kanske tittar då på ränta och gör typ en egen kalp innan man tar en sån här kontokredit. Nu nämner Filippa en ny term som är kalp. Det är en förkortning som betyder kvar att leva på kalkyl. Det är en beräkning som vi vet att storbankerna använder sig av när man ansöker om lån. Därför att storbanker är väldigt, väldigt hårt och tydligt reglerade i... Filippa ansöker här om bolån. Vi måste göra en kvar att leva på kalkyl för henne givet vissa scenarier och vissa räntelägen. Och det är supernitiskt reglerat. Däremot när de här nischbankerna eller konsumentkreditinstituten gör kalper, där ställer man inte, eller så här, man kanske teoretiskt ställer lika höga krav, men det är upp till Finansinspektionen att sen faktiskt garantera att man har gjort det. Och den här liksom beräkningsprocessen, de här modellerna som kreditgivare av olika kaliber använder sig av, de är ju hemmasnickrade och inte alltid transparenta. Och då, så att man som kund kanske inte alltid kan känna sig trygg med att det här är ett bolag som vill mitt bästa. Och vad gäller kontokrediter så är faktiskt det väldigt enkla, tydliga rådet, det är att gå inte dit. Låt bara bli, därför att det kostar dig pengar. Det marknadsförs som en buffert för när livet händer. Det är ingen buffert. Det är ett dyrt lån som kostar pengar från första dagen, från första kronan. En buffert för när livet händer är pengar som du själv, vi pratade om det tidigare i avsnittet, som du själv har tagit från din lön och lagt undan för när livet händer. Det är inte pengar du lånar. Som tickar på. Som tickar ränta. Så det är väldigt enkelt om det. Ja. Hinner vi med något mer idag? Vi gör nog tyvärr inte det. Men vi kan uppmana till att lyssna på Generation Skuldsatt. För att jag fick lära mig jättemycket när jag lyssnade på den. Och man får ju också väldigt liksom, starka och intressanta berättelser från personer som blottar sin själ lite. Och berättar om hur de har haft det. Och vilket inte är superenkelt i dagens samhälle att göra. Nej. Så i Generation Skuldsatt kan man alltså lyssna på dels människor som har hamnat i skuld av olika skäl, men också så intervjuade vi människor från bolagen som säljer skulderna, som kanske ringer och erbjuder. Det var också väldigt intressant att lyssna på. Ja, så man får en helhetsbild över hur det funkar egentligen. Så till nästa vecka, lyssna på Generation Skuldsatt, gärna säsong 1 och 2. Och allt det som ni undrar om privatekonomi, det kommer vi ta upp här. Ni måste bara skriva det någonstans så plockar Filippa upp det. Ja, vi kommer ha våra nicknames här och så kan ni skicka till våra mejl frågamagda@e5.se. Precis. Vi hörs snart igen. Det gör vi. Tack för att ni har tittat. Hej! Det här var en produktion från E5. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.